Det är ingen liten vagn ni har här. Jävlar. Jo, bon. Den är med. Det är bara den lik. Ja, så det är det. Ja. Vad fan. Det är nostalgibutiken. Asså. Är det för häftiga grejer lite då? Oj, oj, oj. Innan. Ja, då vaknade jag. Oj, god morgon. Titta, vilken snygging. God morgon, god morgon. Det säger vi. Vi är första. Vaken. Det är riktigt mässa, va? Åh, ja. Oh, vilken nörd. Ja, riktigt. Från början. Vad fin. Du har fin bilen där. Big Jim. Ja. Trevligt. Men var det inte något annat företag som hade den konstruktionen till sin bil? Ja, fan... Barbie var det, men det var Mattel också ju. Jag undrar om det är mörkt där inne för kameran. Är det nog du? Jo, jag tror fan det. Tror du? Ja, det blir det. Ja. Men du får lyssna upp det här nu. Men jag vet inte. Med din närvaro. Nej. Fan vad snabba de var. Ja, var jag igår ju. Ja, vi var ju här. Ja, just det. Igår var det ju lite mer folkare. Ja, faktiskt. Både svettigare, men lugnt och fint idag. Ja, det är den snyggningen. Ja, de ja. Det är så jävla coolt att vara här alltså. Ja. Lugnet före stormen helt enkelt. Ja, jag håller reda på att få en hjärtinfarkt. Ja. Jag är här, Carl-Henrik. Är du här? Du har gett mig monster idag. Skål för en bra dag. Tack. Hallå du. Hej. Ja. Eller vilken? Jag bara gillar att du bara på hög sånt. Ja, snyggt ju. Ja. Som att det ska slängas på en skrotfirma eller någonting. Bara, jag har massa tv-spelare. Ja, ja. In på, ja. Så gött. Det var säkert så det såg ut. Ja. För ett antal år sedan på returvaruhusen och på soptipparna. Fan vad hemskt. Slängde iväg. Ja. Tyvärr. Ja, där ser du den. Det är den gamla modellen nu. Baksidan du ser på T-sättan där. Ja, just det. Du kan ju gå så här annars. Alltså. Det här klassiska som är med Nile City. Aha. Den har jag. Den har jag. Den har jag. Nej. Vad hemskt ju. Oj, titta. Det är ju Macafärs grejer. Ja, där är han. Titta. Siggy Saggy. Har han ingen... Siggy Saggy, Siggy Saggy. Det är nog bra det spelet kanske. Det ser, han är ju svinglad. Ja. Men, han har svinroligt har han. Men man kan ju tro att det ska vara en liten ung kille. Eller ja, eller hur? Han bara, nej. Men han verkar ju ha roligast av alla. Faktiskt. Hemskt. Han har tvingat honom att spela med honom. Ja, ja. Nu är han fokuserad, du vet. Hej då. Hej då. Oj, jävlar. Nej, för fan. Men du är fakt, eller? Du är fakt. Bra. På Hobby Kungsbacka. Ja, där har man spelat såna här. Och Kungsmässan hade vi också en resursbutik. Man stod utanför. De hade både de här. Och sen när det kom Super Nintendo och grejer. Fan vad häftigt. Oh, nej. Det kan man ha haft hemma. Harry samlade du på såna här grejer innan stationen. Ja. Ja, de är inte jävla gris. Unga, alltså. Ja. Oh, kolla här. Den lampan också. Fan, det låter som att jag blir... Uppe för allting. Ja, du ska vara uppe. Det är helt sjukt de här. Ja. Duck Hunt. Ja. Det här var lite behändigt att ha. Mm. Man ska haft den här. Faktiskt, den går ju snor med också. Men det är jävligt häftigt. Ja, det var det. Är det första gången du är på Retrospelsmässan? Det är första gången jag är på sånt här evenemang överhuvudtaget faktiskt. Alltså så här. Vad härligt då. Ja, det är helt sjukt coolt att få vara med. Alltså, vilken jävla... Bananskalskillen. Eller hur? Det är ju bara stinkin alltså. Vad jävla tur har jag. Men det kommer bli en underbar dag. Exakt. Och det är underbart väder ute. Exakt. Det kommer bli hur bra som helst. Det tror jag med. Tack Carl-Henrik för att man får följa med på dina äventyr. Man kan inte bara vara bäst i Sverige, man måste vara Sveriges bästa vän också. Eller hur? Fy fan. Det är det jag satsar på att bli och vara. Jaha, nu syftar jag på att jag är Sveriges bästa vän. Jo, men du är ju redan det. Jag vill ju komma upp på din nivå. Jaha, det är så. Ja. Hur går det med stressen? Svett. Ja, det är rätt. Men det går bra faktiskt. Det tycker jag ju. Det gäller att vara... Ja, men det är du ju alltid. Om du hörde mig så här långt. Det hälsar inte med fuck you finger den gången. Nej. Var inte jag kinkig på dig igår eller? Jo, det var du. Oh. Men vad fan är det? 5 utropstecken så att jag frågade efter Cortex nummer. Snacka lite Mattias, han är grym på snack. Ja, det är så. Mattias Lahr, min vän. Samma kompis. Hur vän är du?
Ja, jag är bra vän. Sexuellt också? Helst inte, nej. Ah, okej. Okay. Ja, jag hade velat vara mer än vän med Lenny. Mest japansk på då. Oj. Ja, Freddy skrev en lista till Jordan oss. Jag kan gå igenom när jag har den här. I vad pungen. Vi skulle tänka på att inte göra. För vi såg hem i hans hus i natt. Oj. Vi fick nycklar till huset. Oj, vad farligt. Kommer han sen eller? Vi fick röra whiskyn, fast bara lite. Det var lite. Men han kommer sen. Andra sexleksaker. Alltså. Nej, han gör inte det. Så vi fick låna huset. Lugna ner dig för fan. Jag hittar ju guider det första gången. Guider? Hur säger man på Örebro nu? Tja, David. Vackert namn. Jag kan säga Dave till mig då. Ja, Dave. Ja, nej. Jag kallar honom Dave med. Den älskade. Och efterlängtade. Oh. Hoppas det stämmer då. Ja. Nu är vi fullt hans kanal också ju. Ja, vi kollar. Det är Cortex det här va? Det känns som. Ja, det känns som det va. Det luktar Cortex här. Ja. Luktar Cortex här någonstans. Fy, ja, det kan jag också göra. Ja, jag kallar honom för Queertex ibland. Jaha, ja. Det är lite knepig stavning här på Cortex också. Faktiskt. Ja, faktiskt. Ja, här har vi nummer Metroid 5 också. Men jag tänkte på Örebroskan. Ja. Dialekten är nu säger retros... Bruksam... Eller? Bruksanvisning, ja. Bruksanvisning. Alltså bruksanvisning. Jag tror ju inte på dig på det sättet. Alltså, jag hade för mig att det var instruktionsbok eller instruction booklet som brukar stå. Nu plockar jag fram den här, får vi se. Fan, vad fan för sig att det är bruksanvisning. Bruksanvisning. Åh, i helvete. Han hade ju rätt till att den här skåpet. Hej, gullet. Är du stressad? Hej då. Nu är jag klar i det. Nu är det. Sista ryket här. Det är så. Ungefär. Vilka bra hyllsystem alltså. Ja, det är perfekt. Är det rätt nytt för dig i det här eller? Eller har du haft det alltid? Nu några år faktiskt, men det är den största montern någonsin som jag har. Är den jobbig att bygga upp den här eller? Det tar ju en arbetsdag. Åh fy fan. Det är ju lite lik mig. Ja, det är det fan. Nej, vad hemskt. Titta. No, gonna cry. Hej. Nej. Jag är glad nu. Ja, så. Han såg dig. Ja, precis. Helt chockskada för livet, unga. Fan, det här var smart. Oj. Med sådana spikar, ha? Billigt också. Ja, precis. Jag måste ha bra idé inbland. Om du skiter sen när jag sa att sluta lite så bara man drar in dem så att du tajtar till dem. Ja, precis. Ja. De är snart färdiga med. Det är skönt. Nej, det är en massa kvar. Nej. Men inte stress. Det är för trång med tiden. Ja, men det blir bara värre då. Du hinner. Ja. Ja. Tänka positivt faktiskt. Exakt. Och så är jag bra. Ja. Så, 2019. Uh-huh. Var det veganska nötter hoppas jag? Sveriges bästa sommar. Sveriges snyggaste kille ser jag framför mig. Jag ser speglas den. Nej, sluta. Jag är ju snygg. Oj. Grattis till det här stora tjena. Jävla. Tjena. Ja. Det. Tror jag inte. Liksom. Män och det här. Ja. Men alltså, det här är lite för stort för dig nästan, kanske? Någon brukar säga det, ja. Ja, det är häftigt. Alltså, hur lång tid tog det att göra de här Mega Man? Den Mega Man är den som tagit längst tid. Det är 210 timmar den. Åh, fy fan. Ja, det är den som är helt ny. Det är 180 timmar den. Är det någon gång du känner jag ger upp? Varje dag är en måndag. Bra svar. Det är skånska svar det här typ. Ja, det är bra svar på skånska. Ja. Ja, David gillar ju den där. Ja, men den är så himla simpel och klassisk. Ja, den säger allting på en gång. Så. Ja, det är ju så. Här börjar den. Kommer ni hem och svara så här bor en seriös person. Ja, precis. Exakt. Vilken resa det bara börjas när man ser den bilden. Ja. Ja, ja. Jävligt fint. Den tar jag fram varje gång när jag har sex, du vet bara. Ja, fast då är det inte ett svärd då. Vad menar du? Hur vuxen är du egentligen? Ja.
sexy boy. Hallå, du filmar du mitt vinterkaffe? Ja, jag får inte nog med ditt kön. Oj, den hängde där. Tjena, läget? Jo, det är bra. Tack för senast. Hej, gullet. Får jag ta på det? Oh, nej. Ska du suga upp fingret? Nej, inte nu sen. Hur är läget med dig? Åh, jag är trött. Du då? Ja, nu kom tummen i fel ordning. Det är jag är trött. Jag har inte sovit så mycket. Nej, ja. Men jag tror... Jag var här ganska länge igår. Jag har du var ju... där? Vad skönt att vara färdig. Det här är uvet här liksom. Ett uve? Men du kommer ju för fan gena i mitten då, eller? Fan vad det kommer vara. Ja, men jag tror att det här blir bra. Tror du det? Jag har laddat mycket liksom. Har du DuckTales-grejer? Den tänkte jag på. Har du sett den? Fan vad snygg. Den är från tidigt. Den är från 92. Nja. Det är en speciell grej. Oj. Den känns ju som det står ditt namn på. Det gör det faktiskt. LuxoxTales. Det är ju DuckTales. Ja, men den är fin tycker jag. Visst är den har ju helt detta stilen. Ja, faktiskt. Som den tiden. Ja, jag tar, liksom. Kan du lägga undan den så länge? Vad gulligt. Tror att de får massa på någonting också. Ja. Ponny. Eller vad säger ni i Skåne? Ponny. Ja, jag har en ponny där hemma. En ponny, ja fy fan. Mycket att hitta. Jag har så här kul. Ja. Slägg in i en slow motion och grejer. Det är ju så man gör. Så det blir som dressman-reklam nästan. Ja. Det handlar om classic blue jeans. Ja, det är klassiska. Jag kör Little Green Bag. Ja, ja. Jag har lite så här kryptiska hidden messengers på mina videosar. Så man kan få ut en bokstav på varje video. Så bildas det en mening sen till slut. Det är mitt mål. Så lägger jag ner. Det står, dra åt helvete alla sändare. Har du tittat på det här så hatar jag. Ja, precis. Du är så liten. Jag har någonting, du som ändå är runt omkring och såhär, Tiger Electronics. Ja, det är det. Ser du ut sånt MC Hammer? Ja, den har jag aldrig sett, men den är cool ju. Alltså, fy fan. Men det var det sämst. Du vill ha den bara för det sämst, eller? Ja. Fan vad gött. Vilken del. Vem kan det här vara? Första priset nu. Nähä? Får jag den av dig? Den får du. Tack gubbe. Tack för att du alltid stöttar mig. Vad gulligt av dig. Tjena förresten. Tjena. Benny. Tjena. Det var kul att ses i verkligheten. Ja, och jag tog faktiskt med mig badbyxor ändå. Så du får väl slänga ner mig. Men har du varit och hälsat på snutten idag? Ja, det har jag ju. Det var det första jag sa igår när vi packade upp. Hallå snutten. Fattar han då eller? Ja. Jag bara... Ja. Hej Greven. Fan. Retrospills Mason Graven och Master Motor Collection och skägg och tvåbarnspappa och allting. Ja, galet. Ja, ingen stress. Det lät lugnt. Och lycklig. Ja, för fan. Jag har gått ner lite i vikt med. Ja, 20 kilo. Är det så? Ja. Nästan, i alla fall. Häftigt. Tänk vad spelbranschen och leksaker gör över kroppen. Ja, det är fint. Chips, eller inte chips. Choklad och Coca-Cola också. 2 liter kola och 200 gram choklad om dagen. Det är jag kopplar på. Och så inte röra sig allt mycket. Ja, men ska du growla sen på stora scenen, eller? Ja. Vi pratar om det. Jag tycker att du körde det. Värma upp scenen. Ja. Nu vill jag att du kör den här leksaken på BR här nu. Nej, för... Kom igen nu. Jag kan, men kommer fan inte ens ihåg. Wish away, wish away, leksaken. Jag kommer fan inte ihåg det. Ja, det var nog bland det bästa jag har sett. Ja, det var rätt roligt. Ja, men det tänkte du bara körde ju. Ja. Jag tänkte på det förr. Nej, jag spelade om 30 gånger. Det bästa här, leksaken på BR. Jag blir förbannad så glad. Ja, det var kul. Titta vad fick jag av Benny Boss. Som present. Pony, ja, som vinnaren är bäst i Sverige. Det är första presenten jag har fått. Som... Ja, fan grattis till det. Fan. Tack. Jag har ju fan glömt att säga. Fan, det var ju skitligt. Ja, roligt. Tack. Titta vad ordningsam man är med. Ja. Ingen som kräver det från dig. Nej, jag bara gör det. Fy fan vad vuxen. Det är nästan otäckt. Tack. Nej, jag har inte så mycket leksak. Men... Inte? Man känner igen lite från bilorganisationen här då. Det kan jag inte. Jag har sett rätt mycket grejer som är därifrån. Ja. Men det ser man ju överallt. Ja, det är lite ledsamt till att Tradera fylldes ju. Ja, det tog inte ens en vecka sen var det ju smått. Och alla skulle ha 1000 miljontals kronor för allting. Alltså. Ja, men det är ju så. Ja, skojar jag. Med Aide Boy. Ja, Aide. Var det Aide då?
Hej, han, jag vet inte, vi kom hit allihopa. Han har legat och snackat, eller han har inte snackat, han har pluggat så vår snackning. Ja, nej, var rätt. Men han jämnade ut med sina sura skitar i morse. Ja, de är äckliga du. Ja, han är säckig. Ja, har ni bott, åker ni i morse eller åker ni? Nej, vi har bott på hotell här borta. Jag kom hit igår, eller igår. Flott ska det vara. Nej. Ja. Man får ju offra lite. Jävla välfärdsmänniska. Ja, så är det. Tror du vi var punkare från början? Ja, jag med. Ja. Jag blev sån societets... Ja, faktiskt. Nej. Är du patentskaparen, eller? Så här, har du på, eller? Ja. Har du på nu? På ja, riktigt, ja. Alltså. Här, nu stänger den lampan. Så här är det. Kalle har tagit mitt ord. Sexy boy! Är det ett ord? För fan, Sverige, alltså. Det sitter ihop, alltså. Sexy boy! Sexy boy, sexy boy! Ja, jag har faktiskt det lite. Jag vill ha en, alltså, en remixad låt, alltså. Det ska vara EDM, alltså. Alltså, det ska vara... Alltså. Sexy boy! Ja. Och lite ID i det, eller? Ja, men då så. Och lite kalleballe. Ja. Då ska vi ha mössan, va? Mm. Ska vi gå upp ja, jag har gubbarna till då nu. Alltså. Men det tar sen. Ja, det gör vi. Vad sa du? Så ska vi gå upp i loppis då? Ja. Ja, imorgon. Ja, det ska jag. Mm. Ska du på Majerna? Ja. Åh, fy fan. Du har inte gått på den innan, nej? Tjena, nej. Nej, då säger jag bara så här. Fy fan vad jag hatar den, för den är så stor. Det tar inte slut, du kommer inte gå ett varv. Du kommer inte ens hinna med att gå igenom allting. Skitsamt, bara jag kan gå. Den är bra alltså. Mm. Det var ju där, det var makalöst. Det är kul. Mm. Nej, jag tänkte man får ju passa på när man är här. Men det är nog ingen redan, det kommer förrän vid 12 tror jag. Nej, precis. Ja, var är vi 12? Ett. Den där kameran är lika stor som Kalles penis. Har du sett den? Ja. Och denna slickeklubba, vad fan symboliserar den? Om din kuk såg ut så här. Nej. Jag skulle inte vara glad då. Så här. Fan, det suger så hårt här. Den var ju grön från början hela klubban. Ju. Ja, men det är turtle dick ju. Ja, det är det. Ja, vad ska du sälja idag? Du ser, du ser. Vad säger du? Titta, titta, titta. Det är bara greven här. Vad var bara greven här? Det är fan mitt här också. Oj, sexy stuff. Det var... Hej. Det är jag som är Mario! Tjena! Är du bra eller? Jag tror det, du då? Ja, titta vad snyggt. Ska du inte få fram ditt bord nu snart eller? Kommer. Vad bra. Se hur det blir. Det var länge sedan du stod på mässa, va? Alltså om man räknar att jag själv säljer så. Ja. Är det jobbigt ändå att träffa mycket folk då? Nej, jag tror. OCD:n funkar bra. Nej, jag bryr mig inte. Ja, det är så. Det är därför jag inte har prisat någonting. Du vill bara käbbla här. Ja. Ja, men det är en annan sak om man kommunicerar med folk. Det är roligt om någon frågar. Ja. Kolla, titta. Två jävla vänsterextremister. Ska du signera här nu? Är det bra? Fel. Ja, det fick jag ju med. Eller vad? Fan, du har gjort det där förr, verkar som oj, fan skrig, så. Kolla. Ja. Har du mer singlar eller? Nej. Den är fan 12 år gammal på sådan skäl. Känns det inte sjukt att se den igen? Jo, jag har inte sett den på 12 år eller på sådär. Jag tänkte bara, fan jag vill också signera något, men jag var inte med där. Ta din klubb. Så jävla kul. Han blev skitlult att du... Ja, nej, jag tyckte det var så kul. Jag bara, nu fan har jag... Ja, jag kom hem precis från sig ut. En gammal flyttlåda. A touch of death. Fan vad sjukt ändå att säga 12 år senare. 8 level of pain, baptized in blood. Det är nästan så du vill köpa den eller? Ja. Har du den eller? Nej, jag har inte. Ja, men köp den då. Ja. Den är signerad och allting. Niklas Hagen. Ja, den är signerad så du kan höja priset. Jajamän. Till mig själv. Ja. För det är den sämsta affär du gjort någonsin. Oh, en signerad. Nice. Jag orkar inte vara glad idag. Det är så bra stämning här. Ja, tycker jag. Det är därför man är här. Ja, tycker jag. Nu ska vi se här. Tja på dig. Vad fan har du för utsmyckning? Va? Jag förstår inte vad du menar. Du gör inte det här. Ja, det är nybakade frisyren, ja, tror jag. Jajamän. Har du någonting du vill visa speciellt här? Förutom könet? Ja, det är mycket gött. Speciellt. Oj, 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 symfoni. Bakvara skiva. Ja, men det gör ju ingenting. Vad tar man för den då? Jag har inte satt något pris än. Nej. Men runt 400-500 skulle det inte vara på. Det är så, ja. Ja, häftigt ju. Ja. Vad fan? Man säljer inte dubbletterna. Nej. Alltså, han bara gypsy. Jag måste vara med, alltså. Jag måste vara nära honom. Kalleball.
du, ja. Ska jag blippa det eller? Ja, kan du göra det. Ja, fan, du är ju den största husplatten här ju. Ja. Du är en husplatte. Ja. Här har vi... Va? Yes, boss. Mässans bästa deal. Är det det? Med två kontroller, originalström. Blåsigt. Bild. SCN, självklart. SCN med. Köp den, lika billig som din mamma, lika billig som din mamma, köp den. Men köpte inte han en rulle med sig, en sån här fabriksrullar eller, och så tog bort Noe på dem? Ja. Fy fan. Har du två kontroller till? Nu börjar vi. Men, alltså, sluta creepa alltså. Du slickade för klubba så unikt innan. Ja, det handlade. Nej, jag fick den av Benny Boss för Sveriges bästa. Det var enda priset jag fick. Och det är jag supernöjd med. Så jävla grej alltså. Ja. Men det är grej. Ja, men det är ändå kul att få någonting så ju. Ja. Och du är också duktig, jag blir så imponerad. När du inte får av Adam Alsing så... Nej, fy fan, jag har er. Det räcker. Vad fan var det jag har köpt den här? Köpt i... Helvete. I helvete. Utomlands. Men... Thomas tåget. Är du redo? Ja, okej. Okay. Exclusive, det är första gången. Måste... Mycket coolare nu ju. Såja. Ja, han är en disguise-robot då. Fy fan, ja. Visste jag bara, det här är det sämst. Ja, det där var ju, alltså. Ja, så om vi hade sett den bara så hade man inte fattat. Nej, nej, nej. Du kommer ju kolla på alla sådana som man ser på loppis överallt nu. Han åker runt också. Ja, nej. Oj. Stör kunderna med. Ställ på marken ska vi se. Ja. Är du med? Ja. Oj, oj, oj. Oj. Han går till attack också. Jäklar vad den kör. Jävlar du. Han var häftig. Vad filmar ni för något? Jag vet inte. Hej då, kolla ninja-skillsen nu. Nej, vad fan. Nej, fy fan alltså. 7-7. 0-0. Är det ninja-skills? Jag tror det. Fag-skills alltså. Jesper. Tjena, läget. Gör det bra själv då? Jo, det var. Fan, vad frisk och fin du ser ut. Tycker du det? Tack så mycket. Detsamma. Ser alltid bättre ut än mig. Jag blir så provocerad. Jag såg dig på tv, hamnar. Va? Jajamän. Nej, tror jag inte. Nej, det är bullshit. Ja, jävlar vad grejer du hade. Ja, men då så hoppas jag. Jag trodde du hade mycket, men inte så jäkla mycket. Du vet ju, den som inte gillar pengar håller käften mest. Ja. Man behöver inte bevisa någonting när man vet själv. Precis. Nej, men jättekul att du tittar. Det betyder mycket. Ja, vi har ändå rest det på våra absolut, sätt. Absolut, absolut. Mm. Men då kommer jag tillbaka snart. Hej! Hej du! Tack för att du skriver lite så ibland. Ja, grattis! Tack så mycket. Jätteglad. Helt fantastiskt hus. Tack så mycket. Världens bästa speedrunner. Nej. Jo. Jag har lite konkurrens på mässan. Det är så. Mexican runner och Dexter. Och... Har du sett de här YouTube-videorna när de klankar ner på speedrunners? Nej. Vad är det att klanka ner på? Oj, det var ändå intressant att se. Det var lite konspiration. Och jag gillar Hero då. Men nu gillar jag inte Hero. Nej. Men jag är ju inte bäst på alla spel som tur är. Är du inte det? Nej. Så de spel jag inte är bäst på, de kan du gilla mig för. Okay. Så kan du hata mig för de spelen jag är bäst på. Men som person då? Ja, det är skitsamma. Ja, okej. Och fin t-shirt. Ja! Ja. Ja, det var lång. Jag ser inte änden, eller? Nej. Nu ska vi se vad Anton är. Ja, det blir lite tjena. Anton. Är det samlas vi nu ska vi upp här lite. Hallå du. Fina tänder har du då. Ja, det är. Är det kompisar detta? Ja, vi har hittat varandra här. Hej. Va? Fast det är några år sedan. Budskapet. Ja. Att det blir riktigt gött. Det är kul att det är en liten jakt för detta. Det är sant, det är sant. Ja, jag väntar flera år på att komma hit nu. Vem har vi här? Lars vunnit liten persen. Nej. Jo. Utan skägg. Utan hår. Nej men vad stilig dress man nästa ju. Mm. Fan. Tänk vad ett skägg kan dölja. Man vet aldrig. Skägg också. Hemligt. Ja, det är det. Ja. Det kattar vi. Surprise. Ja, precis.
Är det rush nu? Nu är det rush. Mm. Det, ska... ja, det är en jävligt trevlig lokal här. Ja, ja, ja. Och vi har ju sett att det är food trucks och grejer. Ja, faktiskt kommer. Ja, just det. Ja, ja, det är trevligt tillställning. Det är nu, ja, det är röj. Vad har du köpt? En DuckTales 2. Oj. I mintskick. Jag tycker det spelet är bättre än på Nintendo faktiskt. Du tycker det? Mycket mysigare på Gameboy. Och akrylbox också. Ja, naturligtvis. Måste vi förvara grejen. Ja, grattis då ju. Sexy face. Så, hej du. Oj. Oj, håret i vägen. Hur går det? Jo, det går bra. Jag har en liten grej. Nej. Oj, oj, oj. Tack. Vad kostar den? Jag har faktiskt inte satt pris på den. Jag har försökt leta på eBay och så vidare efter just den här artwork. Ja. Den ser ofta annorlunda ut. Ja, den gör ju det. Men ja, 20 kanske eller? Ja, typ. Nej, ja, jag vet inte. Det jag tror den är inte jättedyr, men den är ju ganska intressant i och med att den är apa. Ja, den är så grotesk apa ju. Ja. Om man får säga apa. Ja, ja. Ah, okay. Nu får du sluta arbeta. Är det dina grejer nu snart? Det är mina grejer. Oj, oj, oj. Oj, oj. Men samlar inte du bara på Marvel? Och... Jo, jag samlar på olika. Så ja. 5-6 serier och allt så här. Eller 5, det var överdrivet. I alla fall... Toxics, Turtles, Marvel, DC. Det är mycket Playmates då. Ja, väldigt olika. Ja. Ja, vad härligt då. Ja. Jag har träffat dig också. Ja, varsågod. Det var liksom den grejen också kan jag säga. Jaså? Jag har träffat honom här. Ja, Glenny och alla har ju samma bord. Det är speciellt. Ja, men det är kul att du hälsar. Ja, ja, verkligen. Det tycker jag är fint. Ja, det är roligt. Nej. Vad fan gör ni? Tjena sexy boy. Nej, det är du som är sexy boy. Vi ska smuska. Sexy boy. Ja, det är knark här, ja. Hej du. Stort grattis. Nej, men tack du. Hur känns det att ha Adam Alsinger med vardagsrummet? Det är inte alla som har haft. Nej, men jag vill hellre ha dig i vardagsrummet. Hur fan, du har sett den här skiten. Du vill hellre ha mig än ditt vardagsrum? Nej, nej, nej. Du måste ändra om orden här nu. Ja, går det bra då, Rokken då? Det är ju jättebra. Alltså? Ja. Det, finns, det är sådana som Carl Henrik som ska köpa Turtles plancher. Jaså, är det dem där? Vad kostar? 100 spänn styck. Nej, vad är detta? Vem är min vinst? Ni är ju nya ju. Du är ny. Du är lika fräck varje dag. Nästan ny. Har du spelat det här spelet eller? Nej, jag har faktiskt aldrig gjort det. Nej. Men funkar det då? Ja, ja, visst. Ja, då så. Ja, men jag har aldrig spelat det. Aldrig? Mm. Du tar alltid de här smickrande. Ja. Han är så bra på de här vinklarna. Underlife heter det ju. Svamlarna. Alla YouTube-kändisar här. Alla YouTube-kändisar här. Här blev två... Nej, nej jag skojar. Får vi vipplank? Ja, gulligt. Kan vi inte göra en podd då tillsammans? Får vi vara med då eller? Hur fan ska vi kunna ha podd? Hur fan ska vi hinna med det? Han gör ju ändå. Det är du som gör allting. Är det han som gör allting? Du klagar ju bara på den stackaren hela tiden. Alla videos här. Du gör ju ditt bästa. Men det är jag som är gillestugan. Han är bara med. Det är ju den tekniska biten. Det är jag som är hjärnan bakom. Ja. Vem är hjärnan bakom? Jag tror det. Givetvis. Och driver dig. Det är gött, vi vet hur det är. Det finns inget annat svar jag kan säga där. Så du ligger med honom och du ligger med honom då? Friends with the benefits. Har du doppat det här någon gång? Aldrig, jag skulle aldrig våga. Jag tror inte man kunde vara levande ur det här vattnet. Asså. Jag tror nog, jag vet inte. Det känns ganska... Jag tänkte, är det en båt? Den är ju delad i mitten. Ja, men det är en parkeringsbåt. Det finns inga parkeringar i Göteborg. Aha. Då lägger de en sån vid kajen. Så parkerar man där. Jaha. Är servon bra eller? Servon är grym på den. Ja, ja. Öppnar. Kom igen nu, sexy girl. Vadå? Nej, jag är så. Åh, vad bra det blir på intro för leksaksägare. Nej! Nej! Var den med bland dem? Nej. För allt låg i en jävla röra. Du har saker hos mig som har legat där i 1000 år, typ. Nej, en lite mindre än du. Hej! Hej!
Nej, jag har stått här typ en halvtimme, bara stått så här. Alltså, fan, vad roligt. Ska jag snabbspola lite sen. Ja, tack. Går det bra idag, Benny? Ja, det går faktiskt över förväntan. Sålt rätt så många av de här fina SCN-spelen. Vad roligt då. Ja, faktiskt. Så folk kan uppskatta det med. Ja, så har vi bara 10 timmar kvar. Helvete, du är slut nu, va? Ja, fan alltså. Får vädra skorna där ute, luktar fan digrö där nere, va? Jag har ju sån tur att jag har ju min kollega, min lillebror med mig. Så jag kan ju skifta slänker, va? Är det så? Gå väl ut och ta en öl och lägga en pizza och lite sånt. Det ska du fan göra. Jag unnar dig något riktigt gött, ju. Du Bond 007. Har du hittat något kul? Ja, lite smått och gott. Får se någonting nu? Ja, vi kommer se. Det har egentligen blivit ett film bara. Jaha. Som jag gissar på att du redan har. Nej. Nej, den har jag inte. Den är omgånglig då. Jag har köpt den med 8. 3, 4. Ja, men det är bra. Tur med. Bada! Kolla här, det sprack senast. Jag fick bild igen. Ja, alltså. Niklas. I Göteborg. Ja, fan, det är en plåga att gå in dit. Ja, det är fruktansvärt. Ja. Mycket folk. Men du var med värme ju. Ja, men det här är ju enormt. Nej, det är fruktansvärt. Ja. Ja, jag hatar det här. Var du här förra gången? Nej, det var inte. Då sa de att det var, oj. Sist jag var här så var det ju med 2011-2012. Med mig? Jajamän. Oj, fan. Ja, jag har inte varit, tror jag inte heller. Åh, det går fort. Ja. Jag har med mig väldigt, väldigt udda grej till RSN 2018. Jaså? En väldigt speciell figur. Vad för figur? Den är rär. Är den rär? Helic. Aid Helic. Åh, fy fan. Den går inte ens AFA-gradera för helvete. Inte den här ena delen i alla fall. Nej. Du förstår vad jag menar. Bulan. Ja. Sexy bird.